Kör du kaffetricket? Japp. Gott. Tack ska du ha. Cheers. Du vet, om man en skåning, han skålar bara med kaffe när han har något gott i. Är det så? Ja. Oh yeah! Oh yeah! Oh fucking yeah! Fan. Riktigt gott lövbröst han har gjort. Jag kan inte misslyckas med skånerost.